Tack för ordet och tack för att ni kom hit. Ni inledde här med att den som kan klara sig själv ska göra det. Det är väl inget konstigt med detta? Jag menar, kommer jag till Danmark eller till Sverige och har en förmögenhet, vi säger då över 10 000 danska kronor, det är klart att man ska ta de pengarna att försörja sig med. För jag kan ju jämföra med en svensk eller dansk medborgare som ni också har gjort här. Att kommer jag en knipa i livet, jag kanske blir av med mitt arbete, jag kanske har en bil som är värd cirka 10 000 danska kronor. Jag får ingen socialbidrag om inte jag säljer min bil. Så att detta handlar ju om att ska vi diskriminera danska och svenska medborgare och låta de som söker asyl och kunna ha förmögenheter. Jag tycker ni gör helt rätt och jag tycker Sverige borde ta efter era förslag. Tack!